Hej, det här var Helene från Sweet Sunday Web Crunch. Idag befinner jag mig i Malmö för att intervjua Pop Develop. Tja, här är Pop Develop som är tillbaka, representing. Och idag ska vi visa vårt Malmö. All right, vi kör. Yes. Man kan väl säga att vi har gått in i lite av en businessperiod nu där det handlar mer om att försöka hitta deals. Vi måste tjäna pengar och få in matpengar. Det känns som att det blir lite åt app-hållet. Ja. Det blir lite webbjobb, lite appar, konstinstallationer och... Det vi brinner för är ju konstinstallationer. Skulle ju kunna få jobba med bara konstnärer. Bara göra grejer åt konstnärer. Det skulle jag vunnit. Det är liksom lite min nisch. Det känns som att det kommer nu med hela typ Arduinos öppen hårdvara och mer tillgängligt. Ja. Härligt. Shérif de tout le New Jersey, il rend la justice, traque quand le vice a peur, mais souvent à pied quand sa bourrique l'a décidé. Då är vi alltså här på Möllevångstorget just nu med Pop Develop. Precis, och nu är det precis efter stängningsdags här på fruktmarknaden. Mm. Så vi tänkte passa på att fynda lite. Nej, 10 spänn för lite ruttna bananer. Det är ju så jäkla härligt det kan bli. Jag inser att det är någon som gjorde en bra deal här. Det är inte jag. Och nu har vi tagit oss till det här fiket. Vad är det för ett fik? Ja, vi skulle visa upp lite olika ställen i Malmö. Och det här är ett känt ställe för alla... Vad kallas det? Alla... Innemänniskor helt enkelt, som ni kallar det i Stockholm. Det är hipsters, det är diverse freelance-journalister och det är DJs, deltids-DJs, som sitter här och hänger. Lite innefolket i Malmö som lägger sina sista slantar på en kopp kaffe. Ja, och det här innefolket är ju inte, det är ju absolut inte något vi är en del av, utan vi går ju till andra fik. Men vi brukar stå och titta, man kan få en indikation av vad som är inne. Och så ser man vad folket här cyklar på för cyklar, och då köper man en sån cykel. Ja. Mm. Vad är det som gäller nu då, förutom cyklarna? Vad är det mer som är inne i Malmö? Det börjar bli dags för mössa nu, eller? Mössan åker på, den har ju sig varit på hela året inte, här på Möllan. Ja. Den är sotan mössan lite ute i år, det är inte lite pinsamt. Jo, jag såg faktiskt en tuff människa som hade truckerkeps. Hamdan, och jag tror det kommer tillbaka nu. Det går med 2-årsintervaller. Härligt. Ja, nej, men jag tycker vi går och tar en fika, men inte här kanske. Nej, shérif de tout le New Jersey, il rend la justice, traque quand le vice a peur, mais souvent à pied quand sa bourrique l'a décidé. Så här är det, vi sitter här hemma hos Klara. Vi sket i att gå på ett fik, utan vi kommer hem till Klara och sitter och myser lite. Det var för dyrt att gå på fiket. Ja, vi har ju inga pengar. Ja, vi har ju 2 månader kvar av anställningen, där vi fortfarande jobbar heltid och sitter på företaget och jobbar med Pop Develop på kvällarna på helgerna.
Och det vi håller på att jobba med nu det är att försöka identifiera vad är det som vi tycker är roligt som man samtidigt kan tjäna pengar på. Vi har väl inte berättat vad vi gör, vad vi ska jobba med överhuvudtaget. Det är väl ingen som vet vad vi är för företag. Och vi vet väl egentligen inte vad vi ska jobba med, eller? Vi får ju ofta frågan, vad gör ni? Och ofta kan man ju komma undan med att säga att vi gör tjänster. Att använda klyschor då, ja. Så det är det som skapar mervärde för kunden. Ja. Och ja. Leverera en helhetslösning. Paketerad. Levererad. Och en liten slurk, Johan. Och det är det som är unika egentligen. Det är en liten grupp som kan ta sig an en ganska stor uppgift, eller en bred uppgift. Mm. Flexibla. Jämfört med till exempel... Nej. Just nu har det varit mycket trevande efter olika halmstrån i olika svinstivor. Men nu kanske det är läge att börja välja ett spår att satsa på. Killar, jag tycker att det har varit jätteroligt att filma med er idag. Och jag tror att det är många som är nyfikna på vad ni gör och vad ni kommer att göra framöver. Men vi stoppar här och så ses vi igen nästa söndag helt enkelt. Vi får något avsnitt att visa, berätta om våra projekt framöver. Ja, exakt. Det kommer mera pop-develop, var så säkra. Hej då! Hej då!